Jag tycker om fotboll och kultur för mig. Och jag tycker om musik, kultur. Konst tycker jag inte om, men det finns ju andra som tycker om det. Och det är väl det som är kultur, att vi har olika tycker. Ja, det är ju allting i livsmönstret. Det är ju hur vårt språk och vår mat och våra lekar, våra idrotter och konstyttringar och allt vad det är som ingår i livsmönstret egentligen. Och jag har ingen dåligt och bra skala i det. Det man kan ju inte säga att sen finns snabbt kanske yttringar och det där som kan vara mer eller mindre intressant. Kultur är väl det som är kultur för den enskilde, om man säger så. Jag behöver ju inte tycka om det min granne tycker om. Ja, bra kultur, det tycker jag är allting som gör att människor mår bra och att de har någonting att ty sig till. Och, jag menar, det kan vara dans, det kan vara olika kulturer, men, och som gör att människor blir positiva. Men det är som då folk säger finkultur och fulkultur, och jag tycker att båda två är bra. Jag ser inte något negativt med att saker är lite dåligt och lite fult ibland. Det är okej med mig. Jag tycker att det ger mångfald i allt. Ja, det är alltså kultur som baserar sig på främlingsfientlighet och på våld. Alltså, det är en dålig kultur. Kultur för mig är hela, alltså det är hela samhällslivet. Men om du menar dålig kulturyttring för mig så alltså jag dömer inte. Jag kan känna att det här tycker jag inte om. Och det är också ett sätt för med kultur, att det är så roligt att kunna bestämma sig. Det här tycker jag om och det här tycker du om. Det är ju svårt att säga vad som är dålig kultur. Det är ju, jag menar, saker som jag inte är intresserad av, men det kanske är bra kultur för någon annan, så att det är väl svårt att säga att något är bättre eller sämre egentligen. Jag tycker det är svårt att säga att viss kultur är bra och dålig. Det är ju någonting man måste komma överens om tillsammans, om det är en viss grupp då, som ska dela en kultur, om man tycker vissa saker är bra och dåliga. Och jag tänker att det är viktigt att man tycker att vissa saker är bra eller dåliga, utifrån att, alltså, att det är viktigt att vi funderar på vilka värderingar vi har. Så jag kan tycka att det finns dåliga värderingar. Alltså det är dåligt till exempel med något sånt som homofobi eller nazism eller liksom så här. Det tycker jag är dåligt, och det tycker jag att jag kan stå för att jag tycker att det är dåligt. Och det tycker jag, och det är ju liksom en dålig kultur på så sätt. Liksom. Men det är ju bara utifrån det som vi kommer överens om, att vi tycker att tillsammans att det här är bra och det här är dåligt. Så. Men jag tror inte att det finns något så här. Det är svårt att säga att det finns något som inneboende dåligt eller bra. Så. Det finns ju många olika typer av kulturer, men att säga att det passar just alla, det vet jag inte. Men det finns nog en kultur för alla. Vad det sen är, det vet jag inte. Musik. Ja, musik, för det är typ alla lyssnar på musik. Mm. Du är mer som kan spela instrument och jonglera i alla fall. Musik tycker jag för alla, i och med att det är så brett. Det finns ju allt från dansband till klubbmusik. Så jag tror att alla påverkas av den. Mm. Utan kultur för alla, det är att man... Det finns en massa olika kulturformer som kompletterar varandra. Och det är viktigt att det finns ett utbud av olika saker, inte bara någon sak som man försöker få andra att engagera sig i. Utan jag tror det är viktigt att vi får mångfalden här.